käre fotograf Saffi skulle stärka taket på vår eldhydda. Och gick och hämtade löv och grenar och byggde och så. Och sen fick han bara svinont i ögat. Kom från ingenstans, men jag rörde liksom vid ögat. Jag kollade på honom och han hade väldigt intensiv smärta i ögat. Allt annat stannade ju till bara för det här. Jag hör att det är någon som har ont någonstans. Och direkt så tänker jag ju bara att nu händer någonting allvarligt här. Vi vet inte. Det finns ju tre stycken som vi hade fick med oss, de här plant guys, death apple till exempel. Sån här som man ska absolut undvika. Saffi samlade ju takmaterial och tog bara bladväxter ifrån buske här. Och tydligen var det en sån där buske som är riktigt giftig. Så han fick någon sav i ett öga och grejer, så det var lite besvärligt. Vi gick en överlevnadsutbildning innan vi åkte hit och vi fick lära oss om vad absolut inte får äta eller röra eller någonting. Och då finns det ett litet äpple som heter dödsäpplet. Jag har sett det där borta också. Det har bär på sig och så har det äpplen på sig. Det får man inte röra. Man får inte äta det. Man får inte sitta under trädet när det regnar, för då kan man få blåsor och jag vet inte vad. Och det här lilla äpplet bara kan döda 20 personer. En riktig läkarundersökning som kan utesluta några skador i hornhinnan som behövs behandlas. Men de möjligheterna har inte vi att göra härifrån. Jag har inte de läkemedlen och kan inte göra den undersökningen. The doctor is here. So when you had a look, I'm guessing you didn't see any foreign object within the eye itself, over? No, I didn't see any foreign objects. It's the conjunctiva that is irritated and it escalated pretty quickly. I think you need to come make a plan to evacuate him, over. Okay, copy that. Okay, thank you, over. Staven från bladen och från kvistarna är också väldigt giftigt. Det är enorma blåsor, alltså stora varfyllda blåsor. De kommer hämta dig. Du kan inte riskera ditt öga. Nej, jag håller fullständigt med. Jag har hört båten. Nu! Nu kommer den, va? Och efter mycket om och men så kom det här traumateamet. Hej, guys. Hey. Sorry about this. Right. Fattade du vad som hade hänt med Saffi? För han har gjort taket vid över elden liksom. Och då misstänker han att det är de bladen som kan ha kommit på tröjan och sen nu in i ögat och gett honom en reaktion i både ögat och i näsan. Så nu frågar vi dem om det är något konstigt med det här. Så ser vi. So this is fine. This is beach hibiscus. Yeah. That's fine. Yeah. But this one, with the very bright white center bit, is death apple. So what will happen now is, anytime it rains, the rain's going to hit this, land on you and cause blisters. So that needs to come off your shelter. Fan vad sjukt. Att de växer med en bärbuske. De ser likadan ut. Det är det äpplet. Vad sa du nu? Det är det trädet. Ja. Det är det. 100%. Oh my god. Ross var dit och tittade på det här saffiga hugget. Åh. Och det är trädet. Ja. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då.